Vet att du inte är bra för mig. Tror jag behöver dig ändå. Vi träffas av sex ibland. Du ringer i text ibland, vad fan händer? Båda vet nog att vi träffar andra, men vi blundar när vi gör det med varandra. Tar emot när du ber mig att stanna. Går jag hem så ringer du till någon annan.